Ja, Vi har ett tema den här veckan, barn till varje pris. För nu kan man nämligen skaffa barn på väldigt många olika sätt. och Det är det vi försöker belysa. Alla är inte tillåtna i Sverige men det finns ofta en sån stark längtan efter att få barn så att många är beredda att göra väldigt stora uppfo. Uppoffringar, eller resor eller vad det nu kan handla om för att få barn. Och Nu ska ni få möta Elida Kind, som idag är 37 år gammal. Välkommen hit. Tack. Som har haft en sån stark barnlängtan väldigt väldigt länge och gjort många, många försök. Ska vi säga. Mm. Men, men den här barnlängtan, är det så länge du kan minnas som du har haft den eller vaknar den till vid något speciellt tillfälle eller i livet? På sätt och vis är det så länge jag kan minnas. Alltså, jag har alltid haft <laughs> trott att jag kommer att få barn. Men det var liksom inte som en sån här, liksom, ett rop ur, ur kraften, utan jag kommer att få barn en dag. Och sen, du tog det lite för givet? Ja. Mm. Och sen så när jag var 26 någonting, då började jag känna att ah, nej, men jag vill ha barn nu. Mm. Vad, hände, äh... vad hände då? då? Ja, Det började, absolut nog, med att jag faktiskt lämnade min relation. för att Jag kände att den relationen kommer aldrig bli stabil nog för att det ska bli ett bra liv. Alltså man kan tänka som så att det här Barn till varje pris, det är ju en fråga om för vem. Mm. Där det skulle, Priset för att stanna i min relation och få barn där hade varit alldeles för högt. för mig. Mm. Då var barn viktigare? Nej, då var, då var livet viktigare. Ja, livet var viktigare. Alltså, det hade mm, okay. varit ett för högt pris mm. om, jag, om det hade att jag började stanna mm. och, och få där. Men samtidigt så ville jag ju inte ha en ny relation. för Jag hade ju träffat mitt livs kärlek, det var bara det, direkt, det liksom inte. Nej. Svårt val. Ja. Men det kanske eh, inte var? I början. Men när jag var 27 och hade liksom börjat så var det inte så svårt. Utan då... Och, och hur, Vad tänkte du då? Vad gör jag nu? Ja, jag sparade lite pengar och så tänkte jag att jag skulle göra sex inseminationer för då borde jag ju bli gravid. Jag är ju ändå bara 27. Mm. Eh, och jag gjorde mina sex inseminationer, och jag gjorde tio inseminationer, mm. och jag gjorde till och med elva. Inseminationer, och det blev liksom bara ett par gånger att jag fick plus och sen fick tidigt missfall. Och för de som inte är inne i den här världen? Plus, alltså att det blir fäste? Ja, att man, man, att man får ett graviditetstest. Ja, och då hoppas man ju direkt. Ja. Och, sen, och så, så blir du besviken. Ja. Elva gånger. Ja, det, hoppas man vid ja, varje precis. insemination, ja, måste man ju ändå klart. hoppas. det är är klart. Nu är det ähm. den här gången. Hur mycket hinner du drömma i de här faserna? För Det gör man ju redan när ja. man blir tidigt gravid Bara börjar man se en person ja, framför sig. Jag tror att jag hann sluta drömma innan jag hade kommit till insemination 11. Mm. Då var det bara någonting jag ville få gjort för att jag skulle vara helt säker på att jag hade gjort allt jag kunde. Mm. Hur skulle du beskriva den här liksom, drivkraften du har? Många hade ju stoppat långt mm. tidigare, men det gör inte du. Jag har ju sett väldigt många fler än mig som faktiskt har fortsatt väldigt långt. Mm. Och jag tänker att Det är egentligen svårare att säga stopp och faktiskt ta i hand att jag kommer faktiskt aldrig få barn än att säga bara ett försök till. Mm. Och Jag har samtidigt haft väldigt tur i det här processen. Att jag har stött på saker på vägen. Att när jag började göra IVF så var det en kollega som hade upptäckt embryodonation. Mm. Så när mina embryon började dö mm. så hade jag liksom det här. i alla fall ett mejl. Mm. Liksom. Till till kliniken i Polen, som ja. min kollega hade hittat. Ja. För, för det så, om, om det sitter människor nu, kvinnor och undrar hur går det här till? till... Vissa av de här de IVF-försöken har du fått av landstinget. Nej. Inga? Eh, Nej. Jag är ensamstående, och mm. ensamstående släpptes inte på förra året. Så att det är de allra första behandlas nu, ensamstående, så jag har betalt allt själv. Allt bara att, och du har gjort det utomlands? Ja. Mm. Du, men känslorna i det här, då? Och sorg måste det ha varit. Och den här pendlingen mm. mellan sorg och förtvivlan och sorg och, och glädje. Menar, du måste ha ja. åkt Ja, och dalbana alltså, Ja. Infertilitet är hopplös på det viset. Du kommer ju aldrig till att bearbeta din kris. Nej. Du, den liksom förnyas varje gång du gör ett nytt försök. Mm. Och jag gjorde liksom 15 försök innan jag gav upp mina ägg. Mm. Och då, då satt jag den här sommaren när jag förstod att... Alltså det sista beskedet jag fick från Köpenhamn över telefon att vi har inga embryon att lämna tillbaka till dig. Hur kändes det? Tomt. Jag fick ju inte ens försöka. Mm. Eh, och det var som en isande... Alltså det var som att stå, stå naken inför mig själv. Mm. Får jag bara och... fråga, då, så att man följer med rätt här rent eh, medicinskt. Alltså när man plockar, man plockar ut ägg, det är det du har gjort, och befruktar mm. dem. Mm. Med en donator? Ja, med en spermadonator. Med en spermadonator. Och när de säger till dig att det finns inga kvar... Det betyder att de har dött. Vi kan inte återföra nej, för någonting. Då har alla de ägg du har plockat ut... som har plockat, mm. det, de, det gick inte. Och jag helt. fick ut väldigt få. Så att mm. Det, det visade sig sen att jag gick i klimakteriet då när jag var 30. Mm -hmm. Och Det förstod du då först när det här... Det blev ett faktum. Ja, alltså det var först då som mina värden började peka på att det var mm. faktiskt det som hade hänt. Är det väldigt förknippat för dig med kvinnlighet? eller Skulle du säga det så? Att det här ja. att bli liksom... På sätt och vis. Alltså, ja, På sätt och vis kände jag mig nog halv. men Kanske inte som kvinna, men som människa. Mm. Lite stukad. Mm. Och det är också något ganska definitivt i att se sin egen genetiska gren avbruten. Mm. Mm. Och det det finns ett... ju djupa känslor det ja. här som, är, som är kanske inte alla funderar över om man har inte varit i Nej. den här situationen. Och jag stod i och för sig i kö för adoption också, då, så att mm. jag, jag var ju öppen för möjligheten att bli familj. på ett annat mm. sätt. Och Då är du ensamstående, mm. och det är ju ofta jättetufft också ja. att adoptera. Men nu fick du höra talas om den här kliniken i Polen. Och vad, mm. vad var det? För? berätta. Det är par som, som är nästan som jag. Mm. De har behövt göra IVF för att få sina barn. och när man gör IVF så plockar man ut så många ägg som möjligt utan att skada kvinnan. Men man sätter ju inte tillbaka alla ägg för då skulle det bli, kunna bli väldigt många barn och jätteriskfull graviditet. Så att då fryser man in embryon. Man skapar embryon. Man men befruktar man... ägget ja, och fryser in det. Fryser in det. Och när familjer är klara med, sin fam och med att ha fått sina barn då kan de välja att... Ge bort dem, ge dem till någon som inga har. Annars så kasseras de? Eller? Ja, det får man välja om man vill kassera mm. eller om man vill mm. ge bort. Och Då hade du fått höra talas om att det fanns par som valde att ge bort dem. Mm. Mm. Hur, hur gjorde du sen? Gjorde du sen? Äh, ja, jag var, ju, var nere på kliniken och hade journalsamtal. journalsamtal. Mm. Sen så var jag också tillbaka då, när, när de hade, jag hade kött och jag hade fått embryon som var mina. Så då åkte jag ner och då gjorde man en överföring till mig vid rätt tidpunkt i cykeln. Man satte in... Ja, Man stimulerade det... fram en, en, liksom en cykel hos mig eftersom mm -hmm. jag inte längre hade någon. Mm -hmm. Man äh... måste ju ha den där cykeln. Ja, man kan göra med östrogen också. Mm -hmm. så att det, livmodern går oftast att kicka igång. Mm. För det är det som behövs ja. för att få igång en process. Precis. Och... Och, så, och så sätter man in ägget, ja. som är befruktat, eller ja. embryo kallar man. Embryot, ja. Ja. i din livmoder. Ja. Mm. Och den visste du att den fungerade? Nej, ja, det visste jag faktiskt inte. Eh, så att det var ett test. Det här var mitt allra sista försök. Jag tänkte mm. jag testade det här innan mm. jag liksom helhjärtat går på adoption. Jag testar detta. Mm. Eh, jag ser om det funkar. Och så blev jag gravid. Eh, och det fungerade bra. Jag hade ultraljud i vecka 12. Allt såg fint ut. Mm. Och hur mådde du då? Jag var jätte lycklig. Alltså Jag var som sockerdricka. Mm. Jag, jag var, det var så självklart att jag skulle bli förälder. Mm. Men så blev det inte. Så fick du missfall? Eh, ja, knappt halvvägs. Så, så vid ett rutin och så upptäckte jag att fostret hade dött. Mm. Oj, man, man knappt kan... Man känner ju så för dig. Då tänker man så här, nu är du nog upp, men det gör du inte. Nej, jag... jag jag tycker nog att jag har haft mer tur än otur. Mm. Det är tur att jag upptäckte när jag var 27 att jag hade problem. Och det är tur att när jag testade embryo så lever det här barnet ändå en halv graviditet. Mm. Det livet talade om för mig att det här kunde vara möjligt. Mm. För det barnet dog på grund av en, en kromosomförändring, mm. ett blandat kön och en förkylning som jag smittade barnet med. Så att vi hade kommit förbi mina problem, så de veckorna, de månaderna som det här barnet levde... De talade om att det kunde fungera. Mm. Vilket gjorde att Det blev inte mitt sista försök, utan jag gjorde ytterligare två försök. Eh, och Då fick jag till slut gå en hel graviditet. Och på det tredje försöket? Ja, ja. med en det... och, och Är du jätteorolig då, hela den graviditeten? Tänker jag, mm. för att... mm. jag, jag köpte ingenting. Uh, ja, lite begagnade saker, för det är klart man får ju rösta upp ett hem mm. där nu kommer en bebis. Mm. Uh, men jag köpte en filt. Det var liksom allt mm. uh, innan, mm. innan. Men tiden gick och magen växte. Ja. Mm, och det såg bra ut. Det såg bra ut. Mm. Uh, och hon föddes 40 plus 0. Mm. En standardbebis. Liksom. Hon var 3600 och liksom allt. Standard. Och då kom världens sötaste lilla bebis. Jag tror vi har visat här Eliana ut här. Du är blåögd. Jag är blåögd. Och din lilla dotter här har väldigt bruna ögon. Ja, det har hon. Ser det hon har ut som? Väldigt ja. bruna ögon. Det, Och det brukar vi prata om. Mm, för hon är idag, hur gammal är hon i dag? Hon fem, år. fem år. så Då förstår man ju ganska mycket. Hur ja. förklarar du det här? Alltså från början så, så berättade jag... Jag gjorde en pekbok till henne med ganska så här enkla texter. och Hon har halvt bitit sönder den här. Nu, men nu då står det att i ett annat land fanns en familj som fått hjälp att göra mm. och De var så glada för sina barn att de bad doktorn ge resten till någon som inte hade några. Mm. Och att Så blev vi familj. Mm. Och Nu kan vi prata mer om att donatorerna har gett saker till henne. De bruna ögonen, och att, mm. att hon blir brun på sommaren. Hur är det då i Polen? För man pratar Det mycket om i de olika, olika länder. Om man vill söka upp, i det här fallet, sina donatorer, för de biologiska Mm, ja, de genetiska, faktiskt. Genetiska. För det, är så, det är så lustigt. Ja, Biologiska och genetiska är vi vana vid att kunna mm. säga att det är synonymer. Mm. Men det är faktiskt så att i vid ägg- och embryodonation mm. så blir det skilt. Mm. För Jag är biologisk förälder. För jag har burit har, hon har hem. biologiskt vuxit i min mage mm. och blivit till. Medan genetiskt är det mm. den andra familjens mamma. Mm. Har du kollat, då sådär som man brukar göra att med an, anlag, sjukdomar eller alla möjliga sådana saker som man brukar kolla? Nej. Det Nej. enda jag vet är hur långa de är mm. vilken ögonfärg vilken hårfärg. Och sen så vet jag att de har fått friska barn ifrån de här mm. embryona. Så mycket vet jag. Mm. ja. Oerhört spännande. Och fler barn. Jag hade önskat det, men ja. Polen stängde för ensamstående 2015. Och då stod jag i kö, men, men hann inte fram. Nej. Eh, och Sen så hade jag fortfarande adoptionskö och så där. Men, men så blev jag också sjuk i, i utmattningssyndrom och då mm. faller den möjligheten bort. Mm. Mm. Du, hur har omgivningen varit? Då? För att, eh, du har säkert fått höra men nu måste du... Stoppa? Eller har du haft... Nej. Nej. Du har haft stöd hela vägen? Ja, alltså Inte kanske direkt det första gången de hört talas om det. så så. kanske det inte är så. Men det har ju hänt otroligt mycket de här tio åren. Mm. För det är, ju, det är under en tioårsperiod mm. som, som jag har levt i det här. Och, alltså, där har vi gått från att singlar var anonyma när vi framträdde i media mm. till att eh, vi hade med oss tv-team när vi åkte till Danmark. Just till det som är idag. Så att jag tänker att, jag var ju med i den när det var hemligt. Mm. Men när Leana kom så hade liksom världen vänt. Plus att jag bor i storstad, och det, där är man lite mer anonym. Det finns fler, och, mm. och vi känner andra familjer som har blivit till på samma sätt. För du, vad jag undrar, det som också är intressant med din berättelse det är när, när hon föds då, ja. så händer det här märkliga som många har varit med om säkert. att man kanske inte blir precis sådär som man hade tänkt. Nej. Det blev jobbigt för dig. Det var Jättejobbigt. Ja. Och jag var nog chockad. Jag hade aldrig vågat tro att jag till slut skulle bli förälder mm. på ett annat sätt än till, till halvbarnet på kyrkogården. Så att jag hade en jättechockomställning. Samtidigt också var, hade hon kolik och och sådär. Så det blev väldigt intensivt och jättesvårt. Mm. Mamma var med de första tio dagarna, då, men sen så, sen så var jag där ensam. Mm dygnet runt med någon som bara skrek och som, och som jag liksom är helt chockat skulle ta hand om. Mm. Uh, när, när gick det över till ett mer normalt liv? Då? Jag tror att det var någon gång... Alltså det skedde ju stegvis. Mm. Uh, men runt sju månader så vet jag att jag stod i hallen och så tittade jag upp på tvätten som hängde på tork. Mm. Och så Det här totala översvämmar mig. Liksom med att Jag är i mål. Mm. Jag är mor, tror jag du skulle säga. Ja, ja, du, du, nej, men, jag är i mål. Ja. Jag behöver aldrig mer göra det här. Nej. Jag har mitt barn. Jag kommer få vara förälder. Men sen tycker jag att föräldraskapet har blivit bättre och bättre. Hon är skitrolig nu. Mm. Men det blev en, du blev väldigt berörd, låter det som, ja. när du plötsligt gick in i det. Att det här är... Ja, det här är mitt barn. Mm. Mm. Och hon är ju liksom... Jag skulle aldrig vilja ha henne annorlunda. Nej. Ah. Nej, jättefin ser hon ut, de bilder vi har sett här. Du sitter kvar, Elida, så ska jag eh, bjuda in eh, en barnmorska som är specialiserad just på IVF som man ibland har kallat för konstgjord befruktning. Emma Carling, ska ni få höra vad hon säger?